Vi ska nu bevisa följande sats. Den säger att om f är darbo integrabel på ab, så medför det, och här har alltså ab slutet i båda ändarna, så medför det att det finns ett unikt tal a, så skriver man ett unikt tal, så att för alla partitioner p och p prim av ab är eller gäller att a är mellan den här nedre Riemannsumman och den här övre Riemannsumman. Så vad betyder det här? Låt oss gå på GeoGebra. Det betyder att om vi ser på övre och nedre Riemannsummor, och det behöver inte vara med avsändare på samma partition, men här har vi samma partition, så är det så att det bara finns ett unikt tal som är större än värdena på alla nedre Riemannsummor och mindre än värdena på alla de övre Riemannsummorna. Det finns ett unikt tal som blir klämt in mellan dem. Så det här är nästan samma slags squeeze-sats, kan man tänka. Och det är klart att det unika talet som ligger mellan alla övre och alla nedre Riemannsumma, det unika talet är det talet som rimligtvis beskriver arean som är under grafen på det intervallet. Så här bevisar vi att om du är darbo-integrerbar, så finns det en unik kandidat till arean under grafen på det intervallet. Och såklart är det denna a-en här som vi kommer definiera till att vara integralet till f på ab. För att bevisa den här satsen så krävs ett lemma som vi inte ska bevisa här, som vi lämnar som en uppgift. Och den säger att för alla partitioner p, p' av ab så gäller att lfp är mindre än ufp. Så det här lemma är ju lite mer försiktigt än satsen. Den säger ingenting om att det finns bara ett unikt tal mellan de nedre och övre Riemannsummorna. Det den säger är att alla nedre Riemannsummor, oavsett vilken partition det väl, är mindre än oavsett annan övre Riemannsumma, oavsett vilken partition det är. Så bevis för sats. Så vad lemmat berättar för oss är att om vi nu har en tallinje här, och sen prickar vi in värden till några nedre Riemannsummar, så lite olika partitioner vill ge oss olika värden. Sen prickar vi in värdena till några övre Riemannsummor, igen så väljer vi lite olika partitioner, då får vi lite olika värden. Så kommer ju de här till att ligga till vänster för tal, på tallinjen för alla de här. Och vi kan beskriva de här mängderna som, så vi tar skript L, det vill vara mängden av de här nedre Riemannsummorna, där P alltså är partition av AB. Vi kan kalla skript U mängden av alla övre Riemannsummor, där P' är en partition av AB. Vi behöver egentligen inte använda olik P och P' här, men varför inte? Så här är alltså alla punkter som är med i L, och här är alla punkter som är med i U. De kanske ger intervaller eller inte. Det är inte så väldigt intressant för oss. Det vi gör nu är att vi kan säga att ja, men alla nedre Riemannsummorna är ju mindre än, ja, oavsett vilken fixt övre Riemannsumma vi vill ha. Så det, den här mängden har en övre begränsning, en övre gräns, vilket vill säga att den har en minst övre gräns. Vi kan kalla den för A nederkärna. Så det vill alltså vara sup till L. Så kompletthetsaxiom är det. Motsvarande så kan vi skriva A överkärna som infimum till U. Då vill vi ju här kanske ha A överkärna och här ha A nederkärna. Så A nederkärna är alltså det minsta talet som ligger till höger för alla de här. Och A överkärna är det största talet som ligger till vänster för alla de här. Och beviset för den här satsen kommer nu att göra sig i tre steg i termer av de här A-kärnorna. Steg 1. Så ska vi bevisa att A nederkärna verkligen är mindre eller lika med A överkärna. Så då verifierar vi egentligen att bilden ser någonting så här ut. I steg 2 så visar vi att om ett tal A uppfyller den olikheten i satsen, och vi kan kalla den olikheten för kärna, så uppfyller kärna, så gäller att A måste vara mellan A nederkärna och A överkärna. Och i steg 3 så bevisar vi att darbo integrabilitet medför att A nederkärna är lika med A överkärna. Och vad betyder det? Jo, det betyder att om A uppfyller den olikheten där, så måste A ligga mellan dem. Och om de är lika med varandra, ja, men då är A lika med deras gemensamma värde. Och på figuren här så kommer vi se att, ja, men bevisar vi att den är lika med den, ja, men då är det här. Det glappet där är bara ett punkt, så att säga. Och A måste vara lika med det gemensamma värdet. Så hur bevisar vi allt det här? Så bevis för 1. Gör det med motsägelse. Så antag
att A nederstjärna är strikt större än A överstjärna. Då har vi alltså, så jag ska skriva om den där figuren där uppe lite. Så det betyder alltså att A nederstjärna är lite längre till höger. A överstjärna är lite längre till vänster. Och sen kan vi, de här prickarna här, så låt oss heller symbolisera dem med att vi skraverar lite på den måten där. Och då ser vi att den skraverade biten där, alla de här nedre rimansummorna finns, går helt upp hit. Och sen skraverar vi de övre rimansummorna. Och det går helt ner dit. Och speciellt så kan vi ansätta här M till vad mittpunkten mellan de här två. Så M sätter vi där. Vad betyder det? Här ser vi att M är ju mindre än A nederstjärna. Det kan vi se från den här olikheten här. För A överstjärna är mindre än A nederstjärna. Så detta här är också mindre än, så vi kan ersätta den där med en nederstjärna. Så först A så. Och så alltså 1 och 2 där. Så M är mindre än den. Så det betyder att M är mindre än det minsta talet som ligger till höger för alla de där. Det vill säga att M är här någonstans. Och då finns det nedre rimansummor som ligger till höger där. Så att det finns en partition P. Så att LFP är större än M. Och motsvarande kan vi visa att M måste vara större än överstjärna. Vilket betyder att det finns en partition, inte nödvändigtvis den samma, så att de övre rimansummorna här är mindre än M. Så det betyder också att M finns här på något sätt. Och då har vi övre rimansummor som ligger till vänster för M. Och tillsammans medför de här två olikheterna att vi har hittat P och P', så att UFP är mindre än LFP på det viset här. Men det motsäger dilemmat där. Dilemmat säger att oavsett partitionen så är de nedre rimansummorna mindre än de övre rimansummorna. Men det har vi alltså fått en motsägelse mot här nere. Så där är vi klar med steg 1. Sen suddar vi. Visar vi del 2 här. Så för att bevisa 2 så ska A alltså uppfylla kärna. Och vad var kärna? Vi kan gå upp igen. Då ser vi att om nu A uppfyller detta så lägger alltså A till höger för alla de här nedre rimansummorna. Speciellt betyder att A är en övre gräns. Men då är också A större än den minsta övre gränsen. Så då gäller detta. Motsvarande så ser ju det här att A är mindre än alla de här övre rimansummorna. Speciellt är A en nedre gräns för dem. Men då är ju alltså A mindre än den största nedre gränsen. Och detta håller. Och beviset för 2 är färdigt. Och det som kvarstår är alltså beviset för 3. Att vi är där bo integrabel eller att F är där bo integrabel med för att de där är lika med varandra. Och hur gör vi detta? Så låt epsilon vara godtycklig. Så nu ska vi alltså bara ta ett epsilon. Vi ska inte anta någonting om det. Och ska vi bevisa en olikhet som involverar den. Och eftersom att den gäller för alla epsilon så kan vi ta gränsvärden när epsilon går mot 0 i den olikheten. Om nu F är där bo integrabel. Ja, men det vet vi att det finns en partition P av AB. Så att vi har UFP minus LFP mindre än epsilon. Vad betyder det? Om vi går in på figuren här så betyder det att vi har nedre rimansumma som ger ett värde här någonstans. Vi har en övre rimansumma som ger ett värde här någonstans. Sen vet vi att avståndet där är mindre än epsilon. Men det vill ju medföra att avståndet mellan de här två är mindre än epsilon. Alltså borde vi få A överstjärna minus A nederstjärna mindre än epsilon. Och det är för oavsett vilket epsilon. Sen visste vi ju från steg 1 att denna är större än denna. Så detta här är större än 0. Och när då epsilon går mot 0 så går detta mot 0. Och genom squeeze-satsen så går detta mot 0. Och sen är det så att de här beror ju inte på epsilon. Så det att de går mot 0, väl, det betyder att de är lika med 0. Så. Och hur ser vi detta algebraisk? Väl, den här övre summan är ju större än A överstjärna. Motsvarande är den där mindre än A nederstjärna. Tar jag med det minuset här i betraktning, ja, så är ju den här mindre än allt det där. Och då är det ju så att den skillnaden där vill ju vara större än A överstjärna minus A nederstjärna. Och där har jag fått att den är mindre än epsilon. Den har större än 0. Då får jag slutsatsen att A överstjärna minus A nederstjärna
är 0, vilket är samma sak som att den där är lika med den och vi är färdiga.